Kävlinge kommun anmäls för konsumentombudsmannen. Den här annonsen överensstämmer inte med verkligheten i Kävlinge, menar anmälaren. De barn som har närmast hem, invandrarbarn som har sitt hemland bara en knapp timme från Malmö, har det allra svårast i Sverige. De är kluvna, de hör inte hemma någonstans. Ja, god afton. Den så kallade taxipiraten i Karlskrona går nu till tingsrätten för att få sina pengar för de färdtjänstuppdrag han utfört för pensionärer i kommunen. Denna vägrar betala eftersom mannen står utanför taxiföreningen. 70 000 kronor handlar det om och kommunen har ännu inte tagit ställning till om den eller pensionärerna i slutändan ska betala. En annonskampanj för 200 000 kronor, ja, det är Kävlinge kommuns senaste vapen i kampen om sina nya invånare. I annonserna talar Kävlinge om sin förträffliga barnomsorg, om sin väl fungerande kollektivtrafik. Men är det verkligen sant? Ja, det finns de som tycker att så inte är fallet. Får man ingen dagisplats är kostnaden ointressant. Fungerar inte kollektivtrafiken är den inget alternativ. Jag nog är de kloka som pudlar, de som bestämmer i Kävlinge kommun. Duktiga på att fixa barnomsorgen är de också, och kollektivtrafiken, säger de. Inte så lite stolta över sig själva. Det här är kommunhuset i Kävlinge, och han som kommer här, han bestämmer. Han är Kävlinges kommunalråd. Han har länge önskat att hans kommun ska marknadsföra sig bättre. Varför sätter ni egentligen in såna här annonser i tidningen? Ja, vi vill ju tala om att Kävlinge finns till som kommun, och vi vill även se till att Kävlinge kommer in på kartan. Vill ni locka folk hit? Ja, det vill vi inte direkt, men det är klart att vi är glada för alla som vill bo i vår kommun. Mm. Men är det riktigt, riktigt sant allt som står i de här annonserna då? Ja, vi vill inte gå ut och vilseleda folk. Så här ser det ut i Kävlinge. Kävlinge ligger 275 kilometer från Göteborg. Här stannar pågatågen var 20:e minut, sägs det. Bussar finns det också i Kävlinge. Man kan åka buss till pågatågen. Cyklar finns det också. Fungerar inte kollektivtrafiken är den inget alternativ. Så här ser det också ut i Kävlinge, i den del som heter Löddeköpinge. Här finns det också bussar, eller i alla fall busshållplatser. Tåg finns i Löddeköpinge, och dagis med gott om platser. Det finns det, för så bra är det i Kävlinge kommun. Får man ingen dagisplats är kostnaden ointressant. I Kävlinge behöver man bara stå i dagiskön i 3 månader, säger de i annonsen. Visserligen är kön rätt lång, 300 barn, men med bara 3 månaders väntan så ska man väl inte misströsta. Och så ska det bli nya platser också, till årsskiftet, säger de. 60 stycken. Fast det beror visst lite på hur man räknar. 25 nya platser i Dörsebro, och så 20 i själva Kävlinge, det blir 45. Ja, sen kunde man visst flytta 13 barn som har plats i Kävlinge till 13 av de där nya i Dörsebro. Det kanske blir 60 nya platser. Det finns de som blir arga när de hör sånt här. Här kommer en. Han blev så arg när han läste annonsen om barnomsorgen i Kävlinge att han skrev en anmälan till konsumentombudsmannen. Ja, det beror på att jag tycker det står lögner i annonsen. För den stämmer inte med min verklighet. Jag flyttade till Kävlinge kommun i september 83 och har ännu inte fått någon plats till min yngsta son. Trots påstötningar från min sida. Och då är det väl lika bra att låta någon opartisk utreda saken. Och då kan man ju lämpligen låta KO göra det. 200 000 kronor kostar Kävlinges annonskampanj. Vi vill inte vilseleda folk, säger kommunalrådet. Frågan är vad konsumentombudsmannen säger. Ja, sanningen om Kävlinge lär alltså komma fram när KO fattat sitt beslut. Vilka invandrarbarn har det svårast i Sverige? Ja, nog förefaller det troligast att det skulle vara de som kommer från helt främmande kulturer. Men så är det inte alls. I Skåne är det faktiskt danska barn som far mest illa. Det visar en avhandling vid Lunds universitet. Invandrarbarn i Malmö har det svårt. Problem i skolan, splittrade familjer och fosterhem är vanligt. Men även missbruk och kriminalitet förekommer.
kulturkollision, säger vi. Men de som har det allra svårast, det är inte greker eller jugoslaver och inte chilenare eller turkar. Det är de danska barnen. Ja, i den studien som vi har gjort på socialförvaltningen i Malmö så blev jag också själv överraskade. Men det är de barnen som har det besvärligast och som får de flesta myndighetskontakterna. Kan du berätta hur det var att flytta hit? Det var tråkigt i början. Men jag skulle känna dem först. Känna kompisarna. Retade de dig när du kom? Ja, i början. Danmark idag. Nordens högsta arbetslöshet med drygt 10%. Och för ungdomarna är det ännu värre. Nästan 16% av dem är arbetslösa. En annan bild av Danmark är bostadsbrist och höga hyror. Över 65 000 människor står i bostadskön hos Köpenhamns kommunala bostadsbolag. Huvudet var det att hyren i Danmark var mycket hög och skatter detsamma var hög. Och en hyra i Danmark var på den läge som denna var på ungefär en 3500. Det är till den här miljön de kommer för att slippa de höga hyrorna i Danmark. Men många, över 300 stycken, har fortfarande kvar sitt arbete i Danmark och reser varje dag fram och tillbaka över sundet. För Kurt Pedersen innebär det 14 timmars arbetsdag varje dag. När man kommer hem på natten så efter nätarbete så får man sova 4-5 timmar så ska man sammen med familjen resten av tiden. Det var inte mycket tid man hade sammen med dem. Hur kändes det? Inte bra. De danska invandrarna åker oftare än andra hem och hälsar på. De lever mer eller mindre i två länder och det kan skapa en känsla av rotlöshet. Hur är det nu att komma tillbaka till Danmark? Det känns skönt. Man känner flera i Danmark här. Du har kvar kontakt med dina gamla kompisar? Nej, det inte. Längtar du tillbaka till Danmark? Nej, ibland. Var vill du helst bo då? I Danmark. Vi svenskar ser inte danskarna som utlänningar och invandrare. Och danskarna själva betraktar sig ofta som svenskar. Danskarna har till exempel ingen invandrarförening och barnen är inte med i hemspråksundervisningen lika mycket som andra invandrarbarn. De tycker att svenska är inte så svårt, det är inte så stor skillnad på danskan och svenskan och att det därför inte behövs så mycket. Egentligen så menar jag att det behövs kanske mer än för de andra, därför att får man undervisning i danska som hemspråk, då lär man sig bättre att skilja på språken. Och det tycker jag är mycket viktigt, att man inte liksom blir halvspråkig. Vi måste på ett helt annat sätt informera människor om hur fungerar till exempel barnomsorgen, dagis här. Hur fungerar skolan? Hur tar man sig fram när man söker ett jobb? Vi tar för givet att alla människor vet det. Så vad vi behöver är en ökad kulturmedvetenhet om oss själva och de historiska traditioner det bygger på, så att vi på ett bättre sätt kan ge information, råd och vägledning till de nya som kommer. Ytterligare några telegram. 1,6 miljoner kronor har regeringen beslutat att satsa på högskolor i Blekinge. Ett elektronikcentrum i Svängsta, ett verkstadstekniskt centrum i Karlskrona, ett högskolekansli och dessutom forskningssamverkan med Lunds universitet. Totalt kommer de båda elektronik- och verkstadstekniska skolorna att kosta 21 miljoner kronor. Det senaste halvåret har 7 av 10 aluminiumburkar återlämnats till butikerna. Det visar statistik från Returpack i Malmö. Och allt tyder på att riksdagens mål att 75% av burkarna ska återvinnas kommer att uppnås. Verkställande direktören i Returpack, Jörgen Sallenhag, säger dock att blir resultatet bättre än så, så blir det också dyrare för konsumenten. Så är nämligen avtalet mellan intressenterna konstruerat. SBC, en organisation för privata bostadsrättsföreningar, kommer att granska Malmö kommuns vattentaxo. Detta sedan föreningen vunnit ett mål i statens VA-nämnd, ett mål som innebär att Stockholms kommun tvingas betala tillbaka 16 000 kronor efter att ha tagit ut för höga VA-avgifter. Flera kommuner i landet tar idag ut för höga avgifter och nu ska alltså även Malmö granskas.
40 000 människor i Kristianstad blev igår kväll helt utan vatten då en huvudledning vid vattentornet brast. Omkring 1 miljon liter vatten strömmade ut och det blev ett par hektiska timmar för polis och gatukontorets folk innan de kunde stoppa syndafloden som drog fram. Strax före 7 igår kväll. Platsen är vattentornsvägen i Kristianstad. För en halvtimme sedan brast en halv meter tjock vattenledning 3 meter under gatan. Vattenverket nödstoppade omedelbart, men fortfarande står bortåt 1 miljon liter vatten kvar i ledningsnätet. Gatan över brottet bångar av trycket. Ett äpple och några mackor i en plastpåse. Jourpersonalen har kallats in och ännu vet ingen hur lång tid det kan ta att få ordning på felet. Ventilerna som ska göra det möjligt att stänga av och koppla om har kärvat. Vattenmassorna fortsätter att välla fram. Ett par närbelägna lager hotas av översvämning. Hur mycket mer vatten kan avloppsnätet klara? Försök att dra. Tar vi där borta så får vi ingen mat. Ja, försök att dra lite till här så ska jag köra ner och ta större nycklar. De måste ju låsa dem. Till slut får man ordning på ventilerna. Vattnet börjar sjunka undan. Kvar finns en stor krater i gatan. Ja, man får bara hoppas att alla gubbar hann ut innan locket lades på. Kommer Karlshamn att tacka nej till 10 miljoner kronor? Ja, regeringen har erbjudit kommunen den summan för att en gång för alla täcka kostnaderna för outhyrda lägenheter. Men kommunen tvekar. Alternativet är att fortsätta att få 2,5 miljoner om året. Kristianstad läns landsting kommer nästa år att ha landets lägsta landstingsskatt, 12 kronor. Det beslöt landstingsmötet som sammanträdde idag. Och om bara några minuter så möts de igen, Henrik Sundström och Anders Järryd. De möts i Baltiska hallen i Malmö. De spelar för en plats i det svenska Davis Cup-laget i tennis som ska möta USA i final strax före jul. Sydnytts Åke Brolin träffade Henrik strax före matchen. Spelar du med kniven på strupen ikväll, tycker du? Nej, det gör vi inte, men det är alltid kul att vinna och alltid tråkigt att förlora. Skulle du bli väldigt besviken om du inte får spela här i Göteborg? Nej, det... Jag ser det som så, vi är ett gäng nu på 4 spelare och vi alla är sagt de 8 bästa i världen. Och vi ska försöka se till att vi alla är toppform i Göteborg och sen så... Och vi diskuterar och ser vem som känner sig i form och som hastigt tar ett beslut där. Betyder det någonting att du är hemma i Skåne och spelar? Är det hemmabana för dig? Ja, det får man väl kalla det för. Är du, tycker du, idag lika bra som du var i somras när du var som bäst? Det är svårt att säga. Jag har mina bästa resultat på långsamma underlag och det är inte tid för dem, för de tävlingarna just nu. Och jag arbetar väldigt hårt för att förbättra mig på de här underlagen och jag tycker att jag har förbättrat mig på sistone inomhus och förhoppningsvis så kommer jag kunna spela ut mitt spel även på de här. Det är en timme kvar till match. Ja. Får vi tips? Tips? Nej, det är svårt att säga. Vi har spelat 3 matcher i år och alla matcherna har varit väldigt, väldigt jämna och det... Så att jag var första gången sedan inte nu vunnit 2 gånger inomhus. Men de har varit jättehårda båda matcherna så det är väldigt svårt. Det blir hårt ikväll också. Förmodligen blir det. Ja, vi har då vädret för imorgon. Det milda vädret fortsätter. Det blir måttligt i frisk sydlig vind. Mestadels molnigt och disigt, men fram på dagen kan solen titta fram, speciellt i nordöstra Skåne. Temperaturen kommer att hålla sig mellan 6 och 8 grader. Ja, vi väntar fortfarande på årets första snöfall då de sydsvenska bilisterna som vanligt kommer att ge sig ut på strötåg i dikesrenarna. Synligt säger god afton.